Så Janne Gustafsson, 2-2 efter första perioden i en ganska jämn tillställning. Ja. Hur är känslan? Skönt att komma tillbaka efter 0-2. Första är lite veka i närkamperna faktiskt, och i andra så går de sticka av. Och vi måste bli ordentligare, alltså vi måste vara ännu mer noggranna i de här situationerna. Vi måste ju snabbt av banan och snabbt in med nygubbe så att vi inte får några baklängesmål för att en klubba går. Är det någon ändringar inför andra perioden? Nej, vi rullar på liknande sätt. Sen får vi se hur mycket vi matchar de olika linjerna. Men ettan kommer ju spela mycket. Härligt, då går vi in och krigar i andra perioden. Ja. Tack Janne.